Mycket för det. När Stefan Lindström ställde upp i Talang berörde han juryn, publiken och tittarna både med sin livshistoria och musik. Fiolspelandet tog honom direkt till finalen. och så här ser det ut. Och nu är han här, Stefan Lindström. God morgon och varmt välkommen. Tack så jättemycket. Det var ett tag sen ändå. nu. Ja, det var det. Det var ett tag sen. båda sen jag sände och spelades in. Ja, hur känns det att se bilderna nu? Ja, Det känns, väldigt... det känns lite overkligt på ett sätt. Alltså, man har bara fatta det på riktigt. så ändå. Ja, men jo, jag var med, det här hände och det hände. Men Det har hänt en del tiden efteråt också. Men har väl kunnat... Smälta lite grann ändå och fatta. Jo, men det här har jag faktiskt gjort och så här gick det. Och det här var väldigt kul. <laughs> man vad har lärt sig mycket. Var det, vad var det som du kände att du behövde smälta? <laughs> Nej, men det var ju hur det gick, liksom. Och ju, framförallt hur stort det här blev efteråt. Det var inte beredd på att alltså, få så stor respons. Och så mycket, hur eh, kan man säga, kärlek och omtyckelse, beröm. Alltså, det. Jag tänkte, ja, okej, okay, det kan bli så här stort men det blev så. Liksom Det var bara helt. Alltså det hann inte ens gå ett eh, efter min odyssens då för det bara mobilen började sjunga och spela alla möjliga melodier på ena samma gång i åtta <laughs> timmar så det, det var ju en surprise. Och vad var det som hände i telefonen? Ja det var ju di -li -di, di -li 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 -li. Alltså allt på ena samma gång det var bara hä? Ja inte. Och folk som liksom hyllade ja, det, eller alltså, vill ja, de hylla. ja, ja, det inte att jag sa det är Jag hade sa det är hylla. Jag hade de han skrev det sa notiser på som kom då liksom ja men det, det och fantastisk musik och jag blev berörd. och eh, Bra att du vågar prata om detta och detta. Och, eh, mm. Framförallt musiken och mig som person då. Mm. Fick, eh, fick man ju till sig väldigt mycket och väldigt fort att folk mm. gillade det. Och vi ska, och ska prata mer om reaktionerna och vad det har lett till. Just Men du var inne på det att folk sa att du vågar berätta. Ja. För att du har ju haft det tufft i livet. Och det. först så var att du var tvungen att lära dig hur du skulle hantera din ADHD och Asperger. Ja. Och sen när det började funka så hamnade du för några år sedan i en djup depression. Mm, just det. Kan du nu se tillbaka på vad det var som hände där under pandemin? Ja, alltså det som hände var att det var, precis som man sa i Talang, det att det var mycket som ackumulerade sig på varandra. Liksom, saker som man var med om, eller såg eller hände, hemska eller tragiska saker. Och, det eh, ovanpå att man ändå, om man blickar tillbaka, då, kan säga som så, att man höll på då gå in i en lite mer instabil period. Det kommer gå i omgångar. va. Mm. Och eh, Det är ja, mycket som eh, ja, rörde ihop sig i helt enkelt. Till slut höll det inte för mig. Mm. Så att, eh, Och Vad betyder det för dig, att det inte höll? Minuter från att vilja avsluta mitt liv. Vet du Vad det ja. var som gjorde att det kunde gå så långt att du inte såg en annan utvärld? Det var att Man var så deprimerad, man var så nere. Men, jag kände väl en desperation bara på att få, att få lämna. Man orkade inte, helt enkelt. Det. Mm. Hur gick tankarna då? Kunde du, kände du igen dig själv, i det eller blev du rädd? för den som du hade blivit? Man blev väldigt rädd, för den. Man för allt dagarna och timmarna innan. Man satt där eh, 9 juli 2020. Liksom. Och det, nej men det var... Eh, hur säger man det? Nej men det? Jo, Man blev liksom... Oj, men herregud varför tänker jag så här? Och, man, alltså det som är grejen är att man tänker efteråt väldigt mycket också. Varför tänkte jag så här? Varför agerar jag och så? Jag har ju detta och detta och de här och de här vännerna och musiken och så. Men alltså hjärnan är väldigt komplex. Det forskas på den än idag och vi har kommit, mm. inte jättelångt, men ändå långt beroende på hur man ser på det. Men mm. Alltså, nej, ja det är så mycket. I alla fall, men det, det är väldigt... Eh, Ja, men det, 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 man tänker, tänk, tänker tillbaka och liksom, tänker oj, hur kunde jag bara må så här. Mm. Men Du minns till och med datumet, du säger 9 juli 2020, ja. och du var minuter från mm. att avsluta. Ditt liv. ditt Vad var det som hände som gjorde att du ville stanna kvar? Det var, jag kommer inte ihåg exakt om det var jag eller min vän Hanna faktiskt, som eh, ringde mig, men vi hördes av i alla fall på telefon mm. och jag berättade ja, hur jag mådde. Och eh, så eh, fick jag hjälp av att bli inkörd till eh, psykakut mm. och blev inlagd. låg inne i tre veckor. Och där fick jag jättebra hjälp. Men det ska väldigt mycket till för att man blir inlagd, inlagd också. Det kan man ju diskutera mm. om det ska vara så. Men återigen visar det sig hur viktigt det är att vi vågar visa oss sköra <hör> Att det faktiskt också i vägen ja. till att bli hjälpt. Ja, om vi säger så. Det, mm. det är viktigt. Det är svårt. Alltså det, det är också det att när man sitter här eller bara pratar med en annan eller inför andra. Jo, men gör sig ju så här. Det är, man vet ju. Men när man väl mår så dåligt så, så försvinner mycket av det här logiska, sunda tänkandet. Men kanske inte helt hållet för mig. Jag hade ändå någonting kvar som gjorde att jag tänkte. Ja, men jag att ta hand om min katt, som hade då... hur kommer vänner och familj reagera? det ja, det det. är mycket annat. Så. Mm. Det var det. Du nämnde ja. att det var tre veckor som ja. du fick den kontrollerade hjälpen ja. kontrollerade vården. och sen skulle du lämna det. Hur var det att vara mer eller mindre <laughs> ensam? Oh, det var jättesvårt. Det var... Alltså, för det första så blev man ju nästan lite... Vad som någon sa, farligt trygg i att vara på sjukhuset. Det, det var ens borg. Man hade tryggheten att få hjälp och medicin och lite allt möjligt. man ville och behövde. Men sen var det bara man kom ut och allt var liksom... Som, det var som på nytt. Liksom. Mm. Första gången var sen och den vän efteråt. Första gången gjorde detta. och detta. Och mm. Jag kommer ihåg också första gången man kom hem på permission och, och såg sin fina katt. Och liksom och, Ja det. ja, det är lite jobbigt att prata mm. om detta det. Du får se till om <laughs> vi ska stanna. Nej, det, det är lugnt. Gå, vid, gå till ett <laughs> annat spår med undrar Nej, men det är då... alltså man bara kom hem och liksom såg, oj, vad fin lägenhet jag har, vilken fin katt du har och, oj, det det här det var strålande sol. Och man bara kände, men herregud. Mm. Och ja, nämen tiden efteråt framförallt då den, den var väldigt jobbig. Det var väldigt mycket man skulle återändra sig satt i nya mediciner. Mm. Vara med folk, så att det... Ja. Ja, hur hanterade du den nya tillvaron? Alltså, jag... Det låter lite svårt att fatta det kunde bli så här. Men jag hade ju ofta, mer eller mindre, då, från dag till dag, ångest. Och, eh, det var mycket kring det här. Överhuvudtaget. Det var mycket besök hit och dit. Man skulle lära med läkare och allt möjligt. Och så. Men någon gång på sena eftermiddagarna, kvällarna, så blev jag nästan... Jag liksom spelade jättemycket musik och spelade in jättemycket cover. och liksom, mm. <laughs> äh, Jag äh, släppte jättemycket coverinspelningar och började också skriva musik mer. Mm. Äh, det var då jag skrev stycket äh, Nangijala någon gång, september-oktober. Jag släppte det Jag tror i början av november mm. med musikvideo. Och, äh, det är också ett stycke som blev väldigt omtyckt. faktiskt. Ja, och Det var också det stycket som du framförde i finalen. Ja, det stämmer. Vi, vi skulle kunna lyssna då på hur det lät. Oh, det gör, jag, det gör <laughs> När man vet det som du har berättat nu, och hör den här låten ja. så blir det väldigt starkt. det, det blir väldigt starkt. Då. Det, mm. blir... och det som är som ja. så fint med dig det är att musiken har inte bara räddat ditt liv. Det har också räddat andras liv. Ja, det har det faktiskt gjort. <laughs> det är väldigt... ja, alltså, visst, jag har fått en Bassa och gjort det och det, och det men... är det någonting som nästan betyder... någonting minst lika mycket, så är det faktiskt det du sa nu. Mm. Det stämmer. faktiskt. Det, det man får till sig. Och det vet jag eftersom Du har berättat om händelser som, eh, där människor har kommit fram till dig och berättat mm. på vilket sätt din musik har berört mm. och ja. räddat dem. Jo, men det, det har man ju fått höra både eh, personligt, eh, mellan fyra ögon och eh, mm. även eh, fått skrivet till sig. Då. Vill till, du berätta om några av dem? Ja, en, en var ju jag fick ett väldigt fint mejl eh, för några månader sedan. och då var det en trebarnsmamma från Örebro som eh, berättade att hon, eh, liksom, eh, ja, men hon låg i sängen och var det jättedåligt och tänkte de värsta, de värsta tankarna. Och sen ja, jag ska nog nog något, skulle försöka komma ikapp och kolla med avsnitten i Talang, som jag missat och så gjorde hon det. Och så såg hon mig och så skrev hon ja liksom, ah, men då, då blir jag som en barnunge på julafton och börjar gråta jättemycket. Och när jag såg dig så uh, fattade jag direkt och jag kände att det här är något, extra, alltså något väldigt speciellt. Ja, uh, din musik är fantastisk. Du, uh, hon började skriva, skriva hela texten med ja, uh, din musik räddar liv. Precis som Sarah Donne Feiner sa i Jörgen då mm. på min audition. Mm. Och uh, idag har du räddat uh, uh, en mamma i Örebro och tre barn får att missa sin mamma och eh, det eh, Jo, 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 jo så var, just det, så här var det eh, så här var det hon är, hon är lyssnade lyssnar på detta och såg på Talang då mm. eh, på klippet med Audition och, alltså hon skrev också att ja, sen efter att ha sett detta så gjorde jag det som du har uppmuntrat och uppmanat så många till bland i i tv då, att eh, våga prata våga söka hjälp Mm. Sen gick hon upp och började sjunga. och grejer. ja men, Det var en väldigt fin text. Ja, men Stefan, när de orden <laughs> har landat i dig, <laughs> hur är det? Ja, det... <laughs> det ja, jag började gråta, som nästan jag nu också. Ja. Det, och sen så, det betyder jättemycket. Bara att gjort det. Ja, men musikens mm. kraft är ju häftig. Den ja. kan få tillbaka livsglädjen. Oh ja. <laughs> man har den ja. vid de lyckligaste tillfällena i livet. Man mm. har den också när man sörjer som mest. Och den här, du har väl någon låt som heter Göta älv? Eller nåt med älv? Nej, nej eh, en, längtan. Just det. en längtan. Men den är inspelad vid eh, Göta, Göta älv. Mm. Nu höll jag på att säga Göta kanal. Göta älv, <laughs> eh, faktiskt. Ja, en mamma som ville att den skulle finnas med ja. vid sin sons begravning. Hon var även med i tal Talang och stöttade mig. Och ja. var med Erika Gustafsson heter Hon Hon är ja. fantastisk. Som du. som du, Stefan. Tack. Men du, Det var tufft där, och det var ja. inte alltför många år sedan. Hur Nej. mår du idag? Idag mår jag mycket bättre. Det går inte att jämföra. Men Jag jobbar fortfarande med mig själv och med... Mina diagnoser av mitt mående, det går ändå upp och ner så fortfarande. Det gör det. Mm. Men inte med de här Så dipparna. Sen kan man inte garantera att det inte kommer tillbaka. Det är... Så kan det bli mm. med den bilden jag har. Då. Men jag är mycket bättre, framförallt när jag får jobba med musiken så mycket som jag får göra idag. Ja, men nu försörjer du dig på musiken. Ja, jag försöker i alla fall och det börjar väl ändå rätt bra. För jag bara hoppas att det fortsätter så. Men... Ja. <laughs> det är verkligen det är jättekul. Men hade du kunnat tro det när du ställde dig på med, med ändå lite nervösa ben på den där talangscenen? Nej, nej, det kunde jag inte tro. Det grejen var att ja, nej, jag, det kunde jag inte tro alls. Mm. Att jag skulle få en golden bassa, det var bara helt... Jag tänkte liksom, ja men jag kanske spelar så pass bra språk, man kan hålla nerverna i styr. Mm. Kanske tre eller fyra jag åt SM idag, jättenöjd. I bästa fall, Men det blev väldigt mycket bättre. Ja, du är ett sånt ja. fint exempel på att man ska våga tro och våga försöka. Ja, ja. Vad händer Tack. framöver? för dig nu då? Framöver så är dig? det eh, jag spelar på en invigning av en paddelhall i Ale mm. i augusti. och sen I eh, september och oktober så spelar jag på två psykiatritema-event. Jag talar du... med Missing Peoples uppe i bålen. Jag gläds med dig att du har hittat tillbaka <laughs> till livet och att det går så bra för dig. Tack. Stort tack för att du kom till oss idag. Det var jättekul att få komma. Tack.